Det kommer att gå till andra stället här. Ja, det var inte den. Nu är vi i Dubai för femte gången. Vi kom faktiskt hit igår. Ja, det var ju sent på natten så. Eller tidigt på morgon. JBR The Walk. Ja. Varmt. Hur många grader kan det vara ute, tror jag? Det måste vara runt 30. Ja, 30 grader. Kvällen. Det här är kvällen. Det är jättevarmt. Det var 37 dagar. Ja, 37. Då har vi ändå sett att det var runt 40 senaste dagarna. Så att vi klarar oss ganska bra ändå, tror jag. Men det är varmt. Men skönt. Men det är inte jobbigt. Här är India Palace som ligger grann med oss hemma. Mjukt varmt. Ja, men det är inte så klippigt liksom. Nej, precis. Utan det är så här behagligt. Burger fuel, lät ju gott. Jag vet att Jenny är lite sugen på kycklingvingar. Så det kan bli något sånt. Man vet aldrig. Och här har vi en Porsche GT3. Jag vet inte riktigt vad det är för modell. Helt okej. Yes, see you later. Så, då ska vi visa hur det ser ut i lägenheten där i hissarna. Så går man sig till rum 14.05. Har man hallen här. Och så en toalett. Går man in till köket, lagom storlek. Det här kan ju vara roligt att se vad man har i kylskåpet. Va? Vatten och lite annat smått och gott. Som allrum här då liksom. Fett stort där ju. Så har vi en balkong som liksom sträcker sig runt ett hörn. Man har två olika utsikter. Så där nere är havet. Jo. Det är en häftig utsikt. Det är ju liksom marinan då. Dubai Marina. Heta området där vi bor. Så, slidar man in igen. Så ska vi väl visa sovrummen då. Då är det två sovrum. Med tillhörande badrum i bägge. Så det är asskönt. Här är vårat då. Hello! Dusch, badkar, så. Alltså sovrummen är ju som ett vanligt hotellrum som man är van vid, liksom. Storleksmässigt. Och det är alltså ett helt hotellrum. Nu har vi ju för fan en hel lägenhet. Så. Jätte, alltså sängen är hård men ändå fan skön. Det måste vara större än det var hemma. Jag tycker jag får så jävla bra plats här. Ja. Riktigt skönt. Det tror jag också. Så kommer vi in i det andra sovrummet. Också badkar, dusch och inte att förglömma en till. Det är väl viktigt det. Så har de två sängar så här.
Ja. Nu ska vi äta glass. Hej på dig. Nu är på stranden. Och det är varmt. Jag ser igen på femponen. Ja, det är riktigt varmt. Men det är skönt. Ja, det är det. Vi ska bada nu. Ja, vi måste ner och bada oss nu lite grann. Dubai Eye tror jag det heter också. Skönt, skönt, skönt. Åh, vad härligt. Det är nästan möjligt. Ja. Bra fråga. Titta bussarna här. Ja, precis. Där kan man ju tvätta fötterna. Det var det vi letade igår. Ja, just det. Precis. Ja, det kan vara skönt. Här uppe de här husen, typ det där bakanför Bovi tror jag. Hej! Ja. Det känns ännu mer salt idag. Ja, det gör det. Man kan till och med flyta om man bara slappnar av tillräckligt. Ja, precis. Thank you. Thank you. Jag tänkte, är det en sten? Borta. Du får inte slänga på kort, det är skithemskt. Yep. Vad är det här? Nu är det taggad på mat. Vi går på Yo Sushi, kan du se. Vi känner igen oss. Och Wagamama, det är också min gamla favorit. Sitta hyfsat i början av bandet.
Har du något slut på huset? Ta det här nu. Ja, vad skönt. Fan vad skönt. Precis. Yeah. Ja! Härligt! Det har blivit en god dricka idag. Vi har fått sandigt bord. Gott, gott, gott. Grattis Pepo! Skål! Nej, precis. Då kan vi den här nu. Perfekt. Nu får du åka. Hej då då. Oh!
Här har vi calzone. Och doften. Visst var det bra förslag det här? Ja, jättebra. Frutti di mare. Jag skulle ha någon pizza då och kunde inte begripa vad det kändes. Pollo de rosmarino heter den, tror jag. Så lite kyckling och gott blandat. Ja, just det. Vad är det där då? Formaggio. Quattro. Det ser i alla fall gott ut. Okej, nu ska vi äta. Nam. Hej då. På landet. Ja. Geten.